Hej, jag tror och det här det är Xpeng P5. Nu kommer det ännu ett kinesiskt bilmärke till Sverige. Den här heter Xpeng P5. Och så där ser loggan ut som ni nog kommer se lite grann av på vägarna här framöver när den här börjar säljas. Och det börjar den göra alldeles strax i maj nu 2022, men leveranserna kommer i slutet av året förhoppningsvis. Det ser ut på videon som att den här ljuset dansar och animeras, men det gör det inte, utan den ljuslampen är rak och sen så finns det värsta ljuset där som är lite coolt och lite annorlunda. Här under motorhuven finns det teknik. Det finns ingen frunk där tyvärr. Som ni ser så är den liksom en sedan, men som är lite på höjden så där. Den ser också lite smal ut på utsidan, men på insidan är den större än man tror. Här sitter laddluckan som vi i Europa kommer använda med laddning som vi känner igen. Det finns även laddlucka på andra sidan som de använder i landet i öster. Men ja, där står det bara try the other side. De har helt enkelt inte orkat ta bort den där även fast den inte används. Här hittar vi också lite kameror. En kamera där, en kamera där, en kamera där. Tre stycken tror jag där uppe. Så att den här bilen har en mjukvara som heter X-Pilot 2,5. Som är då vanlig farthållare, lane assist. Men i Kina så kör den nästan själv. Som ni ser så är den alltså lite hög. Men ja, rätt fin måste jag säga. Om man går bakåt så ser man också att den är liksom lite smal. Och så, men det, den är mycket större på insidan än man tror. Här finns det plats för en hel del. Som ni ser så öppnar man den som en sedan. Det hade varit väldigt mycket härligare om den hade öppnat som en hatchback. Alltså den hade öppnat hela vägen här. För då hade man kunnat använda det här ganska stora bagageutrymmet till lite mer. Det får plats fina 50 liter här uppe. Och sen ytterligare 70 här under. Upp till 520 alltså. Men 450 på riktigt ska man väl säga. Här på insidan är det faktiskt väldigt trevligt. Det är liksom ombonat och mysigt och kvalitetskänslan är hög måste jag säga. Här på insidan är det en mix av analogt och digitalt skulle jag vilja säga. Det är två stora skärmar och en ratt som har fysiska knappar och det tycker vi om. Här har vi två sådana här reglage på en av varje sida och den här när man står still styr den här hur mycket luftfräs man ska ha. Och när man kör så ställer man in farthållaren på den här. På den här så styr man volymen. Om man håller ner den här så kan man ändra vad som man ser här på högersidan eller på vänstersidan. Om jag nu ska ta energy där till exempel. Och sen så gör man samma sak på den här. Och de här skärmen är liksom, ja, men den är väldigt enkelt, väldigt tydlig. Man ser precis det man vill ha. Den är också ganska stor och härlig. Den är faktiskt tumme upp. När man kör sen så får man se sig själv där och bilar och sådär runt omkring på ett väldigt Tesla-sätt. Skärmen här i mitten är också väldigt Tesla-aktig. Det är ingen Google-logga på den här kartan. Men den funkar faktiskt väldigt bra. Hittills när jag kört den här dagen så har jag kommit fram när jag liksom använt den. Så den är väldigt snabb att söka och sådär på. Men, och den är väldigt snabb när man liksom hanterar och hoppar mellan olika saker. Den har inbyggt Spotify och lite sådär. Men inte så jättemycket appar. De man vill ha mest syns här uppe. Och sen så finns det då lite extra appar här. Här är det lite rolig. Man har inte användarprofiler utan driving habits. Det vill säga att man kan ställa in hur sätena ska vara och lite så där, vilka säkerhetssystem man vill ha igång. Hur ljud och sånt ska fungera. Och så kan man välja mellan sådana habits. Alltså inte användare utan mer liksom, stilar. Det blir ju användare men det kan också, du kan också ställa in två stycken för en och samma person. Här nere hittar vi snabbkontroller för
bilinställningarna. Och sen hittar vi parkeringsinfon. Och ja, men lite AC. De här finns alltid på ett och samma ställe. AC-skärmen är ju lite flådig. Här finns det faktiskt en lite halvkul sak som heter refresh. Klickar man på den så åker vindrutorna ner en smula. Och så blir det fullt drag. Helt enkelt om det börjar lukta illa i bilen. En lite halvsak. Överlag så tycker jag att den här fungerar väldigt bra. Är väldigt snabb och liksom gör det man ska. Den här menyn är ju väldigt Tesla-esk. På ett bra sätt skulle jag säga. De har ju gjort sin egen grej, men ja. Men ändå liksom, det är väldigt lätt att byta till sportläge till exempel. Som låter så här otroligt töntigt. Man kan öppna och stänga fönster och sånt. Här är också en sån sak som liksom går att göra digitalt, men som även också går att göra här, såklart. Här finns då X-Pilot. Den här har X-Pilot 2.5. I Kina finns det då som sagt 3.5, och då har den LiDAR och ja, kan mer eller mindre köra själv. Här är det mer, ja, men det är farthållare och lane assist, och den är sådär måste jag faktiskt säga. Framförallt så får den för sig att när man sitter och kör i en fil och det liksom ligger en bil i filen bredvid som stannar lite grann, så vill den bromsa ner. Den bromsar lite konstigt ibland sådär, men överlag fungerar, men är lite sådär lite småirriterande på sättet som Teslas Autopilot kan vara, fast den här känns inte riktigt lika bra. En dålig kombo. När man sitter och kör och autopiloten är på och man byter fil, då säger den till att systemet avaktiveras. X-Pilot driving LCC deactivated. Och det är väl helt okej. Och sen hoppar systemet igång igen. När jag kommer upp den här bilen här framför så tycker jag att den ligger liksom lite för nära den bilen. Och ja, justerar lite med ratten, och då hoppar systemet ur igen. X-Pilot driving LCC deactivated. Please hold the steering wheel. X-Pilot driving LCC deactivated. X-Pilot driving LCC deactivated. Och den fortsätter göra det här, ja, tills den... X-Pilot driving LCC deactivated. Ja, det är helt enkelt inte så harmoniskt detta. X-Pilot driving LCC deactivated. Här bak är det rymligt. I alla fall på den här ledden. Väldigt mycket mer rymligt än man tror man är på utsidan. Huvudet... sådär. Det är helt okej. När jag sitter liksom som jag ska och sträcker på mig, så slår jag faktiskt i huvudet. Vilket är, ja, lite sådär. Det är helt okej bak. Här däremot, skitbra. Jag sitter bakom mig själv. Jag är 1,80 och sitter ganska långt bak när jag kör. Och som ni ser, det finns ju hur mycket utrymme som helst egentligen. Fascinerande mycket utrymme här bak. Här bak hade man ju hoppats att det skulle kunna finnas en dragkrok. Men det finns det tyvärr inte och kommer heller inte att kunna extra utrustas med. Det här var XPeng P5. En bil som kommer gå beställa nu och som kommer börja rulla på vägarna i höst, slutet av året. Och om den kommer göra det eller inte, ja, det återstår ju såklart att se. Kan de leverera så tror jag att den kommer att göra det. Den kostar 550 000, vilket är helt okej. Det är liksom någonstans mittemellan billigaste Polestar 2 och Tesla Model 3. Den här har fördelen att den är, ja, men den känns helt okej på insidan. Kanske inte riktigt lika bra som en Polestar 2, men slightly better than Model 3 faktiskt. Den är större än en Polestar 2, så att om du har lite barn och så här som behöver få plats, så är det en fördel. Den har okej bagageutrymme. Lite jobbigt med det där insteget, eller att det inte liksom är en hatchback. Den här är ett 210 hästar, kanske inte jättemycket här om man jämför dem med Polestar 2 och Model 3. Tvåhjulsdrift, helt okej. Men alltså, det är lite grann så här, ja, vad man behöver och vad man vill ha. Men jag tror faktiskt att de kommer sälja en hel del den här. Men det får vi återstå. Det återstår att se helt enkelt. Hej då!